Hej, Hanna här. Jag har fått en utmaning av Xbox att jag ska möta en välkänd gamer, en av de bästa i Sverige som heter Tabes. We're going to be playing Kinect Sports, Kinect Star Wars and Kinect Rush. Vi ser om du är lika tuff nu när du är ute på hemmaplan. Tro mig, det är jag. Sten, sax, påse om jag som börjar. Ja. I think I won. Oh my. She won.